Tack för ordet. Jag har fått svar på många av mina frågor här redan, men jag tänkte jag skulle ta ett par i alla fall. Och Cecilia, du pratar ju ofta om det här med lagliga vägar in till EU. Och då vill jag fråga dig, hur har du tänkt att man ska sätta upp ambassader då i olika länder, tillfälliga också i sådana fall, och vem ska kunna söka? Hur ska man liksom välja ut vilka och hur många? Jag tänker till exempel, kommer man som från Syrien och kommer till Sverige får man ju automatiskt permanent uppehållstillstånd. Så att de flesta skulle säkert söka sig till Sverige, och vi tar ju väldigt stor ansvar. Vi klarar ju inte av det idag. Vi har så pass mycket som kommer. Och jag funderar på hur du tänker då om de andra länderna då ska också ta emot då. Har du tänkt att det ska vara någon procentsats då, att EU ska gå in och bestämma hur många man ska ta emot i varje land? Det tycker inte jag är okej. Tack. Sen var det många frågor som täcker ansvaret för rättsliga inrikesfrågor. Fru Reichelt så länge gällande arresteringsorderfrågor till exempel. Där är rådet oerhört långsamt. Sen ett par ord om migration. Många av er har ställt frågan, är det här rätt sätt att hantera det? Nej, självklart inte. Utöver ekonomin, jobben och så vidare så kommer migrationen att vara den största utmaningen för Europa under kommande årtionden. Det kommer vara folk runt om i världen som migrerar. Och i grunden är det positivt. Det är positivt och leder till utveckling. Folk som söker en ny framtid. Men också folk som flyr undan fattigdom, sjukdom, förtryck, fruktansvärda krig i Irak, Syrien och på andra håll. En liten andel av dessa kommer att ta sig till Europa. 100 000 syrier har tagit sig till Europa av 3 miljoner flyktingar och 6 miljoner internflyktingar. Irakierna har inte kommit ännu, det kommer komma irakier. Men de flesta flyr till grannländerna, och det är klart vi ska hjälpa dem där när det går. Men vi måste också hålla i åtanke att vi har vissa värderingar och åtaganden att försvara. Det är inte så att alla kan komma till Europa. Vi måste förvalta detta lagligt. Vi måste förvalta arbetskraftsinvandringen och asylinvandringen. Vi har försökt samarbeta för att få en helhetsbild över det hela. Det är kopplat till utrikeshandel, bistånd, utrikespolitik. Det här måste sammanlänkas bättre. Jag hoppas man gör det både i nya kommissionen och parlamentet. Man kan inte tänka så uppdelat. Det finns politiska krafter som ser detta som ett hot och någonting som måste bekämpas. Jag ser inte på det sättet, men det är någonting vi måste hantera. Både bland dessa partier och dessa ministrar. Vi behöver en konsekvent ansats från det att folk måste fly tills att de kommer till oss. Vi har gjort mycket bra, men vi måste göra mer. Frontex Plus är inte en lösning på allt. Frontex Plus ersätter inte Mare Nostrum. Jag vet inte, fru Sippel, vad ministern har sagt idag. Det vet jag inte. Vad som hände med Mare Nostrum är en italiensk fråga att avgöra. Frontex Plus kommer att komplettera det, men kan inte ersätta det fullt ut. Det blir mer begränsat och målsättningarna kommer att definieras inom kort. Vi behöver mer pengar till det. Vi behöver också ett starkare engagemang. Jag skulle gärna se ett starkare engagemang från alla 28 länder så att alla gör sin del. Fru Winberg, nej, vi kan inte tvinga de europeiska länderna att göra det. Det kan vi inte. Vi kan vädja till dem och be alla 28 att axla sitt ansvar. Det finns ingen lagstiftning för EU att påtvinga något, men vi kan be och vädja att åtminstone svara upp mot de grundläggande europeiska och internationella konventionerna. Detta gäller också arbetskraftsinvandringen. Det finns en del lagstiftning som är bra men som inte läcker. Jag skulle vilja ha en övergripande regelverk. Fru Wikström vet hur svårt det är med direktiven. Det finns ju högt kvalificerad arbetskraft som har svårt att ta sig in. Och sen då bromsa rådet.
Det kommer bli svårt att föreslå ny lagstiftning, men vi försöker bana väg för mer dialog, analyser med tanke på demografin, vilka färdigheter som saknas och så vidare. Och jag hoppas att min efterföljare kan ta initiativ åt det hållet.